Tjenare och välkomna tillbaka till Lego Star Wars The Complete Saga. Och idag ska vi spela lite mer på episod 4. Och vi har kommit till episod 5, ja. I förra videon så var vi på dödsstjärnan och hämtade prinsessan, räddade prinsessan kanske man ska säga. Och sen, vad var det mer? De sprängde Alderaan, tror jag. Eller hur? Ja. Och vad gjorde vi mer? Innan det så var vi där i på Tatooine, Mos Eisley Tatooine, och tog oss väg med Han Solos skepp till dödsstjärnan. Så det är det vi har gjort nyligen. Bara att jag ska försöka tänka tillbaka på vad vi gjort, så vi hänger med i storyn. Och om vi går in här, nästan går in, då ser ni där nere liksom till längst nere så ser ni det står Rescue the Princess, och över det så står det hur många gold bricks vi fått. Vi har fått en av tre möjliga. Och vi har fått noll sådana där minikits, de där vita sakerna som ser ut som typ någon bomb. Och vi har inte fått någon sån där blå, och inte en röd. Det är sånt man kan kolla tillbaka vad man ska göra för att kunna klara av allt i spelet. Man vill ju få ut så mycket från banorna som möjligt kanske. Så man kan gå tillbaka och köra de här på freeplay till exempel. Och här kan vi kolla. Jag tror att X betyder att vi inte fått True Jedi heller. Så det finns mycket man kan låsa upp. Vi kan även kolla här, om man går in här. Så kan man välja free play och challenges. Så det finns antagligen challenges. Så vi kan göra massa saker mer än att bara spela storyn om vi vill. Men jag tänker att vi kör igenom hela storyn på alla 6 episoder först. Så vi går och kör episod 5 nu, va? Death Star Escape. Så nu ska vi rymma från The Swarm kanske. Story. Och jag ska försöka hinna läsa nu vad det står. Episod 4. A New Hope. Okej. Death Star Escape, Chapter 5, just det. Luke Skywalker, Han Solo and Chewbacca have rescued Princess Leia from the clutches of Darth Vader and his Imperial forces, but must now find a way out of the Death Star. Aided by the droid R2-D2, who can interface remotely with the Death Star control system, they battle their way to the Millennium Falcon. Meanwhile, the Jedi Knight Obi-Wan Kenobi moves closer to his final destiny. Just det, jag glömde bort det i förra videon då Obi-Wan Kenobi. Oh. Just det, de åker ner i sopsystemet. Han ser inte så glad ut. Oj. Vi ser. Oh, just det. Shit. Tappar sin pistol, ja. Och så börjar... Ja. De står kvar där, droiderna. Och de blir mosade. Ja. Jag gillar hur han slår honom när precis räddar dem. Ja, så har vi inne i sopsystemet. Och här höll de på att bli mosade i filmen. Och precis som här. Det är väl för att de trycker upp soporna annars. Så vi ska bara ut härifrån. Men nej, det jag skulle säga var att Ben Kenobi, eller Obi-Wan Kenobi, är ute och ska stänga av några power generators i dödsstjärnan. Okej, okay, så. Så nu kommer vi ut hit. Och vi spelar som Chewbacca. Vi kan inte öppna den här. Och här också då, hade vi valt att spela som, eller kunna, om vi hade kört freeplay kunde vi välja att köra som C-3PO. Och då kunde vi gått in där. Oj. Okej. Hej, hej. Wow. Wow. Okej, okay, vi ska ta på oss den här. Om vi får. Åh oh, nej, vi kommer dö. Oh wow. Kolla. Vi måste ta på oss den där igen. Kolla här nu. Nej, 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 nej. Den är nästan på, alltså. Nästan. Okej, okay, men jag antar att vi behöver den där, kanske. Så om vi får ta på oss den igen. Wow. Den sitter nästan på, alltså. Okej. Okay. Så, här ska vi dra ner. Just det, vad är det här då? Vi ska... Man kan välja mellan vilken av de här. Och jag antar att den ska längst till höger, kanske.
Nej, det var olika. Okej. Okay. Så om vi byter till han nu och tar oss upp. Oj. Oh oh. Power up. Nu kan vi inte ta, nu kan jag inte bli träffade tror jag. Nej, nice. Oj, jag kan skjuta Chewbacca. Jo, så var det. Beroende på vilken av de här som var valda så kan man ta sig till olika ställen tror jag. Det kommer en sån här grej, jag vet inte vad det kallas. Där man kan i alla fall, ja. Så. Okej. Så vi ska dra ner den här. Och då får vi en vad? En låda. Som vi kan göra vad med? Jo, vi kan, just det, putta ner den här. Boop. Och ja, det var det som hände när man drog i spaken, just det. Vi kan hoppa ner här. Oj. Aha, den gjordes under det här. Och här kan man, oh lol. Wee. Ska den stå här kanske? Nej. Jag ska upp hit igen och så kolla vad vi kan hitta mer genom att byta vart man kan dra sig upp. Så om vi drar där. Kom igen. Är det bara Chewbacca som kan dra dem? Jo, kanske bara. Okej. Okay. Intressant. Nej, okej. Okay. Vi kanske bara har slösat möjligheten att ta sig upp dit. Det är synd. Ah, ja, okej. Okay. Då hoppar vi ner. Och där, om man hade haft en karaktär som är liten så kunde man krypa den ner där. Oj. Typ. Den här då, den verkar... Kan man snurra på den? Den är paj, just det. Okej. Okay. Så, och här då. Den här puttar man. Aha. Kan vi skjuta sönder det här? Ja, okej. Okay. Så, jag tror vi ska i alla fall då trycka ut den här åt sidan. Så. Och sen putta den här. Ja, ah, okej. Okay. Nähä, okej, vänta. Lite mer chill. Mot oss. Nu sitter den ihop. Okej, okay, och då kan vi... Ah, okej. Okay. Fast vi måste ha en karaktär att ställa där uppe. Kanske. Oj. Men grejen är att vi har redan varit här uppe, så varför ska vi... upp hit igen, tror jag. Och så runt så här. Skitsvårt att styra, men det går. Och nu... Ja, okej. Okay. Och nu ska vi säkert ha en stormtrooper... hjälm. För att kunna, för att vi lurar dem då att vi är stormtroopers. Så vi går upp här. Och sen så runt här. Och så ut här. Och tar den här hjälmen där. Så! Finally! Okej. Okay. Och så går vi runt här. Just det då. Jag har äntligen fått hem och installerat min hårddisk. Jag köpte en ny då. För att jag hade så dåligt med plats på den andra. Jag har installerat den och så. Och den funkar bra nu. En massa plats igen. Behöver inte alls bry mig om att jag har dåligt med plats mer. Så att det är skönt. De står i rent glasrutan. Torkar glasrutan. Ah, ja. Hej då. Åh, blev inte ens träffad. Nice. Okej, så här ska vi... Just det här minns jag. Det här minns jag. Får jag hoppa in där? Yes. Kolla, jag kan köra runt dem. Varför vet jag inte riktigt, men... Kanske bara för att det är kul. Ska jag skjuta upp där uppe? Ja. Det kanske är skillnad. Och den där kan vi också sönder, okej. Okay. Eller är det bara för att få pengar? Så ser jag. Boom. Och nu då. Nej, jag vet inte. Ah, ja, whatever. Vi går i det. Här är det. Vi ska bygga ihop någonting. Och då ska vi säkert, man ska dra två stycken samtidigt typ. Eller det var bara att den, okej, den var bara sönder. Så nu kan vi dra i den här. Åh, oh, hej. Åh, oh, nej. Ah, jag blev träffad. Okej.
Det är inget. Den här ska in där. Och så drar vi två stycken. Får se vad som händer. Okej, sen ska den bara över till dem där, ja. Okej. Nej, nej, nej. Så. Och in där. Okej. Och då antagligen sätts den på där svaken. Jag ska väl se om det finns någonting mer här som vi har, som inte har missat något. Nej, okej, det är bara att man kan hämta pengar. Det är allt. Okej, då går vi vidare. Ja. Nice. Nu ska vi se vad som händer. Dra ner spaken. Kommer vidare till något annat place. Jag tror till och med att min hårddisk ökade prestandan lite för mig när jag spelar in. För att nu har jag ibland 60 fps istället för bara 30 när jag spelar in. Det displayar 60 fps. Det gör det just nu i alla fall. Jag spelar fortfarande in i 30 fps, men ja. Eftersom att jag spelar in till en annan hårddisk nu, vilket är fett nice. Jag fick inte pengarna. Ah, ja. Hur mycket pengar har jag kvar till True Jedi? Det är ganska mycket. Okej. Det här minns jag. De där snurrar runt, eller? Okej, det snurrar runt helt in. Nu är det lite så här Crash Bandicoot style. Oj. Nej! Hej! Så. Okej, boop. Ska bara pausa här och se hur mycket. Okej, bra, jag har två i volym. Det känns som att det var väldigt hög musik. Oj. Okej, vi ska upp där. Jag vet, jag vet. Jag ska bara så. Och så ska vi dra en spak här. De här kommer komma upp på mig. Det är lugnt. Den där öppnar någonting där. Okej, den kommer falla ner och sen ska vi. Och då okej, jag tror vi skulle flytta någon låda igen, men vi ska, vi fick byggdelar av det. Och vad snuviga jag blev plötsligt. Så. Nu kan den där åka upp. Okej. Nej. Vi rimmer. Kommer den ner igen? Okej, nice. Och så kommer den med några stormtroopers. Tack. Okej. Och här har vi en. Oh! En hjälm. Jag känner att. Ja. Jag visste det. Jag skulle dö. Så. Kommer så himla mycket stormtroopers. Helt in. Så. Nej! Okej, vi tar den sen. När vi har blivit av med alla stormtroopers. Det kommer ju skitmånga här. Okej, jag tror de här nere är de sista kanske. Så. Och nu kanske vi kan vara för oss själva för en gångs skull. Så. Och så går vi ut på hissen innan de hann inte med. Så. Hej! Nice. Där är en minikit som vi inte kan komma åt. Okej. Och här då. De ser, alltså jag fattar inte att. De ser inte mig. Men de borde de ju se. Men nej, så funkar det inte. Hej. Hej. Så. Och här kan vi. Ah, det här kommer jag ihåg också. Oh shit. Nej. Vi drar i spakarna. Så stänger den. Okej. Eller? Va? Okej, vi skiter i alla de här i alla fall. Jag kan inte träffa dem. Ta den här. Okej. Ja, vi kanske inte kan skjuta dem härifrån. Eller? Jo, det kan vi. Nice. Vi ser om vi kan träffa dem. Det var inte lätt. Nu. Dodge. Nej, jag träffade inte. Ah, ja. Det är väldigt svårt att träffa. Det är lite kul hur det här spelet också har typ aimbots. Det är typ så. Kolla, jag behöver knappt sikta på honom nu. Eller om jag skjuter till rätt håll så träffar jag i alla fall. Det är lite kul. Okej. Nej. Skit. Ah, okej. Vi ska hämta en. Vi måste ha den där hjälmen igen. Och vart var den då? Måste vi gå ända ner? Jaha. Hit igen, eller vadå? Jag såg ingen annan, så jag antar det. Så där.
Kan vi skjuta dem där? Ja, det kan vi. Ja, men då går vi vidare. Ja, det kommer en nya snubbar dit. Du får inte träffa mig nu. Nej, men de har inte sett mig, just det. Nice. Så jag tror att vi tjänar massa på att inte bli träffade. För att då måste vi hämta nya hjälmar. Jaha, nu har vi öppnat en av tre. Där är vi också en av tre, två av tre. Nu är vi på två av tre, okej. Och där, tre av tre. Då fick vi en sån. Ja, det är en sån här grej. Jag fattar aldrig vad det här, vad är det för någonting? Det ser ut som ett bär med glasögon. Makes no sense. Okej. Okay. Du ser. Så vi ska sönder dem bara. Åh, hej! Åh, shit! Det här minns jag hur många stormtroopers var. Jag kommer dö. Jag kommer dö, jag är så död. Dö. Så. Oh shit, det kommer vara fler och fler hela tiden också. Och så gömmer de sig där uppe. Som en fuskare. Okej. Där kommer det. Där kommer det. Nej då, det är lugnt. Så. Okej, jag tror vi måste dra den här. Just det, vi ska dra den så vi inte kommer fler. Hur många kloner finns det egentligen? Nej. Okej. Så, och så drar vi för den här också, just det. Så, låt mig vara. Hur många gånger har jag dött nu egentligen? Kommer det fler ändå? Nej, de öppnas efter ett tag. Ja, men vad 17. Så, nu är de döda. Och så, vad ska vi göra nu då? Nej. låt mig vara. Det går inget bra. Sorry. Okej, okay. Jag tror vi ska bygga. Och nu skyddar de andra mig. Nej, det gör de inte alls. Kan vi gå upp där? Det kan vi inte. Okej, okay. Grejen är nog att vi ska stänga. Oh shit. Okej, okay. Om vi drar för här. Och sen så är den nere ett visst tag typ. Tror jag. Och sen så nu måste vi skynda oss och gå och dra ner den här. Åh, jag dog. Oh my god. Jag tappar alla mina pengar. Nu om vi dödar de här kanske vi kan. Ja, nu. Nu, kom igen. Kom igen. Jag vet inte ens om det är det här vi ska bygga, men man kan hoppas. Och nu då? Okej, vi har ska sönder den. Okej. Lol. Ligger mina pengar kvar där? Nej. Ah, skit i dem. Lol. Det gick ju så där. Okej. Så. Nice. Power up till och med. Oh shit. What is this? Ja, det är det här rummet. Där uppe står Darth Vader och Ben Kenobi och slåss. Just det. Så epic fights. Och nu då. Vi kan ta oss upp hit. Och se dem. Var står de? Okej, okay, så om jag minns rätt nu så ska vi hitta någon sån här fordon. Som... där kan vi trycka in dit. Vänta, aha. Vi ska hitta ett fordon som... på något sätt hjälper oss. Det var ju en sån där... hjälp, vad många kloner. Det här är inte bra. Inte bra, jag kommer dö flera gånger. Jag kommer tappa alla mina pengar igen. Okej. Okay. Det var en sån här grej, typ flera tryckplattor man ska åka över. Så, som vi gjorde, åkte över förut. Och jag tror vi hittar dem. Den borde vi hitta här någonstans. Sen med hjälp av den så tar vi oss ut typ. Jag skulle tro att Millennium Falcon ligger där nedanför det röda laserfältet, eller kraftfältet, vad man ska kalla det för. Jag ska visa här. Kan vi gå över här? Nej, vi kommer att dö. Men jag tror att Millennium Falcon står där nere kanske. Nej. Nej, okej, det gör det nog inte. Jag vet det. Okej, här ska vi köra över i alla fall. Och det måste vi ha ett fordon för att kunna göra, för vi är inte tillräckligt snabba, vi själva. Här finns det en... R2-D2. Och här är det säkert Stormtrooper.
Ah, okej. Okay. Alla kronor är i alla fall borta nu. Så det var ju, du vet, framsteg. Kan vi skjuta sönder den där? Nej. Ja, vi ska trycka den här åt sidan bara. Jag skulle bara kolla runt vad som fanns. Här är de, ja. Nice. Där har vi en minikits. Så, jag tror vi skulle vara R2D typ, va? Tror jag. Sen där borta ska vi också bygga. Vad var det här? Kanske var här var R2D2 eller C3PO. Oj. R2D2, nice. Ja, det var Millennium Falcon. Jag hade rätt. Den kom upp ett steg. Av så här 10. Nej, men nu kommer det fler kloner. Såklart. Ja. Ta dem. Oh. jag vet inte vad jag ska säga när jag sitter och dödar kloner. Det är liksom så här, ja. Okej. Och de är skitfarliga. Så jag vet inte, finns det något sätt att jag måste träna på att dodga? Jag gör inte det alls. Jag bara går och skjuter typ. Jag tror det är det. Oj, vänta, det går snabbare att ta han bort till stället vi ska. Och så jag måste ändå vänta på dem i och för sig. Så, ja. Var det R2D2 eller? Det här är R2D2. Ja. Ah. För han ser annorlunda ut. Det är bara en den kontrollen är lite mindre. Plus att han stoppar in sin där. Det är någonting han öppnar med. Okej. Okay. Nu kommer det. Okej. Okay. Den här grejen. Nej. Ja, jag missade lite bara. Okej. Okay. Nu. Let's go. Då kommer den upp. Säkert 2 av 4. Kanske. Nu kommer det fler kloner. Nu ska vi försöka dodga lite bättre. Jag blir träffad direkt. Det är skitsvårt då. Att akta sig för de här skotten alltså. För det är så många. Åh! Oh. Åh! Oh. Nu ska vi inte dö. Yes! Det går bra. Det går bra. Det går. Okej. Okay. Så ja. Okej. Okay. Yes! Jag tror mig döda. Okej, där. Vi kanske ska upp dit. Om vi går på den här så här. Ja, okej. Vad kallas det här? När det kommer upp ånga så här. Till något så här hål. Okej. Okay. Nu! Nästan! Åh! Ja, just det. Nu kommer fler kloner igen. Kul. Där, den här ska vi bygga. Om vi... Yes, i hand. Nu ser jag, det kommer snart fler kloner. Här kommer klonerna. Haha! Det går snabbare att skjuta, så man försöker akta sig för att slå dem, tror jag. Är det snabbare? Okej. Okay. Nu. Och då kan vi ta Han Solo. Och klättra upp här. Och där har vi en spak. Som säkert flyttar upp den här. Ja. Yeah. Okej. Okay. Så, nu kommer det säkert komma tusentals kronor. Eller? Nej, jo. Så. Så ska vi bara döda dem. Sen tror jag vi kan sticka iväg. Nu dog jag. Kul va? Så. Och sen där. En till. Nu. Okej, okay, nu ska vi se vad som händer. Den öppnas. Det kommer säkert vara en cutscene nu. Okej. Okay. Japp. Kom. Jag gillar att bli så himla distraherade. Gör han? För det där. Det var ganska dåligt gjort ändå, jag menar. Ja. Jag tror inte man skulle ställa sig bara framför Darth Vader. Ta ner sitt svärd. Bara, ja. Ville han dö, eller? Så där, jag var tvungen att pausa inspelningen. Men det enda som hände var att vi fick 2 minikits och 2 eller 1 eller 2 gold bricks. Men ja.
Det blir allt för den här videon, så jag hoppas ni gillade den. Lämna gärna en like och en kommentar, så ses vi i nästa video. Ha det bra, hej då!